Kriget mellan Autobots och Decepticons och jakten på fler återvärda Minicons rasar vidare. Det dyker upp nya och mer kraftfulla Minicons varje dag. Om Decepticons går segrande ur striden kommer Megatron och hans förslavade Minicons att styra universum. Jordens enda väg mot ett fredligt kosmos är att Optimus Prime och hans Autobots besegrar fienden och befriar alla Minicons. Så, gör er redo för en ny drabbning. Transformers! Stjärndatum Nimbus 3391. Identitetskod 002348. Där är Sideways. I den hårda kampen om Minicons ser det ut som Autobots fått övertaget. Orsaken till att Decepticons tappar mark är solklar. Megatron har visat att han är fullständigt olämplig som ledare. Oavsett vilken sida som har tillgång till Skyboom-skölden, stjärnsabeln och astrokanonen så saknar Decepticons organisationen som krävs för att vinna. För att tala om förmågan att behålla de kraftfulla vapnen. Men allt det där kommer att förändras. Transformers. Varför har du kallat på oss? Eller är det ett av dina dåliga skämt, Sideways? Ber så mycket om ursäkt, men mina ben är rätt illa däran. Du är inget annat än en ynkrygg. Så vi fick åka hela den långa vägen hit för att Sideways är lite skrajsen? Stackars Decepticon. Vad är det nu? Tredje förlusten är... Cyclonus, är du okej? Vad är det nu? Ja, sir. Det verkar som... Det verkar som han har somnat. Jag är omgiven av inkompetenta idioter! Smart. Bra sätt att höja moralen. Ursäkta, Starscream? Va? Utgå! Ja, sir. Vad ska vi göra, Megatron? Vad är problemet, Starscream? Vad menar ni, sir? Jag talar om det senaste slaget. Kommer du ihåg vad du gjorde då, Starscream? Ja, visst. Jag beslöt att hålla tillbaka Red Alert och Scavenger för att avlasta er, sir. Vadå? Var det fel, eller? Ja, det var det. Men lägg av, säg inte att han tänker göra sig av med sin egen krigare. Jag menar, Megatron kan inte lasta honom för sina egna misstag. Men jag bara... försökte lyda order, sir. Det var allt. Men det misslyckades du grundligt med, eller hur? Blotta åsynen av din dumma nuna är motbjudande. Just snyggt! Han har låst in oss här! Megatron, kom igen! Öppna dörren! Varför spränger du inte dörren, Demolisher? Menar du allvar? Om du inte skyndar dig är Starscream ett minne blott. Men vad är det nu då? Du är till och med för värdelös för att kämpa emot! Du är en skam för Decepticon-släktet och du förtjänar att bli skrotad! Megatron! Du kan inte göra så här! Åh nej, Starscream! Det var det. Ett straff som motsvarar hans brott. Starscream! Är du okej, Starscream? Oh.
Vart ska du gå? Jag har en sak att ta hand om. Du Starscream, vänta! Det här är något jag måste göra själv, Demolisher. Snacka om lagspelare. Inte för att vi någonsin varit ett lag. Vad jag inte fattar är hur ni kan vara lojala mot ett sånt rötägg som Megatron. Vad menar du? Ja, du har rätt, Sideways. Om Megatron går lös på sina egna mannar har jag en känsla av att det här kriget ganska snart är över. Löjeväckande. Ingen förutmjukar mig så. Ingen! Ja, fast det verkar ju inte bättre. Fel sätt. Jag vet hur det känns. Hur vet du det? Öppna ögonen, Starscream. Tror du att en bra ledare skulle sända ut sina mannar på slagfältet och sen, när han förlorar, låta sin egen frustration gå ut över dem? Ja, visst. Om du frågar mig, tycker jag att han har gått för långt. Så känner jag också. Ursäkta om jag tänker högt. Men jag får en känsla av att det finns andra som är bättre rustade att leda Decepticons till seger. Jag tror jag vet vad du menar. Det tror jag också. Och du vet nog vem jag menar också. Även om du inte vill erkänna det. Nu hänger jag nog inte med. Ja, jag har nog redan sagt för mycket, Starscream. Megatron är rädd för dig. Tror du det? Nu är det din tur, Megatron. Du tar mig visst för en idiot, Sideways. Det skulle jag aldrig göra, sir. Men om du gör det, går du samma öde till mötes som den där oduglingen Starscream. Hur vågar han ifrågasätta min auktoritet? Men Megatron, ja, jag hoppas jag inte går över gränsen nu, men varför förutmjukar du honom istället för att eliminera honom? Nu kan han orsaka problem. Ja, men jag är inte orolig för att Starscream ska hämnas. Jag är nog inte fram till den där titaniumklädda dåren. Det är möjligt, men när jag pratade med Starscream var han i full färd med att planera sin hämnd. Och jag tyckte jag borde varna er, sir. Du måste skoja. Men det gör inte jag. Starscream tvingar mig att statuera ett exempel. Ja, jag håller med, sir. Att utmana den som har stjärnsabeln är dåraktigt utan minsta tvekan. Inte ens jag tror att Starscream är så dum att han tänker kämpa mot dig. Nej. Ja, den som har stjärnsabeln kontrollerar alla söder. Den saken är helt klar. Vad menar du? Ja. Jag hoppas att du inte antyder att jag, Megatron, vore hjälplös utan stjärnsabeln. Jag skulle klara av att slå den där enfaldiga tenten i sömnen. Jag är ledsen om du missförstod mig. Det är klart att Starscream är underlägsen dig, Megatron. Fattas bara annat. Det är ju helt solklart. Och jag kan krossa dig också om du gör bort dig. Jag tar tillbaks alltihop, sir. Knappast. Thank you.
Var i hela världen har du varit, Starscream? Svara mig! Jag drog mig undan en stund för att tänka lite, Demolisher. Jag är trött på kriget. Jag får ingen ordning på det. Det är dig det inte är någon ordning på. Det måste finnas någon mening med kriget. Annars är det ingen idé att fortsätta. Om inte... Kriget har över 10 miljoner år på nacken. Jag har varit krigare sedan jag blev till i Iacon-kammaren och rekryterades till Megatrons armé. Den enda skillnaden mellan mig och en Autobot är sättet vi krigar på och reglerna för Decepticons. Jag antar att jag börjar bli lite förvirrad. Men tänk inte på det. Vi är soldater som svurit att lyda Megatron, hämta hem Minicons och återvända till Cybertron som segrare. Så vi ska bara lyda helt blind? Jag tror inte det. Demolisher, vi är soldater. Vi har ett jobb att utföra. Så glöm din dispyt med Megatron och gå vidare. Vad är det som har hänt med alla här? Ända sedan vi förlorade det där slaget är ju alla som galna! Ja, en del förändras i alla fall inte. Men Cyclonus känns snart som den enda vettiga här. Transformers. Det är ingen tvekan om att Megatron är frustrerad över slaget. Men när han attackerade dig, Starscream, så gick han över gränsen. Jag har ingen som helst avsikt att ifrågasätta Megatron. Nej, visst, jag fattar. Jag tvivlar inte på din lojalitet. Ah, där är du, Starscream. Jag har direktiv från Megatron. Han vill att du vaktar över warpgaten så att inga minikons försvinner. Menar du allvar? I allra högsta grad. Han valde ut dig för att du är en soldat han kan lita på. Ja visst. Ja du, jag bara vidarebefordrar Megatrons order. Okej? Ja, ja, jättebra. Ta det lite lugnt, va? Det här känns inte rätt. Megatron vill alltså att jag skulle vakta warpgaten så att Minicons inte rymmer. Jag ska slå sönder warpgaten! Nej! Starscream! Nej, gör det inte! Nu är jag trött på att behandlas som en idiot. Var är Megatron? Det måste bli ett slut på det här! Starscream, gör det inte! Var är du, Megatron? Han är inte här, Starscream. Men han väntar. Så lugna dig lite så du inte går miste om din chans att hämnas. Han är min! Starscream, gör inget dumt! Oh. Ja, det här låg i luften. Det blev nog en bra fight. Kan du inte vakna någon gång, Cyclonus? Kom igen! Starscream tänker utmana Megatron på en fight! Åh, det låter spännande! Det vill jag inte missa! Din idiot! Vi måste stoppa honom! Annars kan vi glömma det här med moral! Skojar du? Moral? Vi har väl aldrig haft någon moral? Du! Du, vänta! Jag trodde inte att du vågade möta mig, Starscream. Du, din... Vi gör det här intressant. Jag ger dig chans av en... Alltså, om du kan slå mig. Lycka till, Starscream.
förbered dig på att... dö! Vi är sena! De har redan börjat! Ursäkta demolisher, men jag måste ha en bra plats! Transformera! Vad gjorde du så där för, Cyclonus? Sluta gnäll nu, va? Starscream får ordentligt med stryk. Ja, jag sa ju att han inte var redo än. Men tror du att han lyssnar på mig? Inte då. Försök stå upp som en Decepticon. Det här börjar bli patetiskt. Den här gången kämpar vi till slutet. Och jag godtar inga fega ursäkter. Förstår du vad jag säger, ditt värdelösa kränk? Jag hoppas du förstår vad som står på spel här. Själsabben och ledarskapet för Decepticons går till vinnaren. Ja, du får styra universum om du bara vinner. Det finns inget större pris. Och det här är din stora chans att vinna det. Är det förstått, din tävling? Men bara så du vet det, Starscream. Det här är på riktigt. Du blir ett avskräckande exempel. Så de andra lär sig lyda mina order! Han kontrade! Kör hårt, Starscream! Jag fattar inte. Varför använder inte Megatron stjärnsabeln? Ja, det är mysko. Starscream har tvingat mig att statuera ett exempel. Åh nej, det får inte ske. Megatron hade ju aldrig tänkt använda stjärnsabeln mot Starscream. Det här förstör allting. Megatron, nu får du avsluta det hela. Ge du upp? Jag förväntade mig mer av dig. Be mig åtminstone att skona ditt värdelösa liv. Eller din dåraktiga stolthet i vägen där också. Va? Är det så? Ditt problem är att du har ett samvete. Du har inte modet att avsluta jobbet. Och du följer reglerna. På det viset vinner man aldrig, Starscream. Jag känner till dina svagheter, och det är därför jag segrar, och du ligger där som en ynklig hund. Jag är alltid öppen för att utmana mina mannar. Och en dag, kanske du besegrar mig. Du hade övertaget Megatron, och sen gick du därifrån innan det var över. En riktig ledare skulle aldrig gå tillväg så där bara. Ja, jag ser din svaghet och en dag kommer den att slå tillbaks mot dig. Den blir din undergång. Efter det att mitt försök att störta Megatron gick i stöpet har moralen bland mannarna stärkts avsevärt. Vi möts ännu en gång, Megatron! Behöver ni hjälp, sir? Forte, ut och jaga Minicons! Ja, sir!
Megatron! Det känns bra att allt är som vanligt igen. Men det är fortfarande Decepticons mot Autobots. Utan någon klar vinnare inom syn.